Då var det magisk. Hela elden stoppades. Hej, jag heter Fadi Iljo och driver Pizzeria Drömstan i Lidköping. Och jag har varit med om två bränder här genom kebabben. Första branden hade vi kebabben här. Då brann det från kanterna här. Det samlas på fett. Då fick vi panik genom personalen. Hämta sådana trasor, stänga, stoppa elden. Det var kaos. Sen bytte vi kebabben här. Då åkte vi på en rejäl brand igen. Då brann det härifrån. Men då hade vi en sån här test som vi fick av en kund som kommer här och äter. Och jag kan säga till er att det var värt ha en sån här. Det var magisk när man bara smalt till den här knappen. Då var det magisk. Hela elden stoppades. Det enda jag behövde göra var bara göra rent kaklet och så göra rent lite maskinen. Inget mer. Men hade ni varit med om den första branden här, då kan jag säga till er, det var kaos. Kaos. Och det går inte att beskriva om man inte ser det med ögat. Det kan gå så fort att man skakar. Du vet, när jag pratar om det nu, då känns det som att jag får den här paniken igen. Det är värt pengarna. Snåla inte för 2-3 tusen kronor när du kan förlora massor med pengar. Och brinner fläkten hos mig, säger vi, då kan jag få hela rören här. Då snackar vi om 2-3 veckor stänga företaget, och det är inte värt. Det här är en trygghet.